Ja, vi kör igen då. Slå er ner. Så ska vi kika på de här grejerna. Vad kallar vi en sån här? En spole. En spole. Vad är det för sorts spole? En polaroid. Någonting med ovin. Helmholtz. Ja, Helmholtz står där borta, va? Helmholtz-spolen består av två stycken såna här. Som kallas för platta spolare. Nej, det där måste vi väl inte kunna. Jo, det är bra att kunna. En platt spole skiljer sig från en solenoid. På så vis att en platt spole har en radie som är bra mycket större än dess längd. Visst är den här radien större än spolens längd? Mm, då är den platt. Ja, man pratar om längd. Man kan göra en ganska lång spole också. Här inne har jag något som liknar en ganska lång spole. Men visst skulle man kunna prata om bredd. Men i formelsamlingen så står det L. Och här är längden inte så mycket större än radien. Men den är ändå så mycket större så att vi kallar den inte för platt, utan vi kallar den för en solenoid. Vad kan man göra med en solenoid om man har en sån här? Vad kan man göra med en solenoid? Så? Ett kraftfält. Mm, du säger kraftfält. Men magnetiskt eller elektriskt? Ja, precis. Det blir ju inte ett kraftfält förrän jag stoppar in någonting i det, va? Och vi kan ju fundera på vad man måste stoppa in. Vad måste jag stoppa in i ett magnetiskt fält för att få kraft? Och det räckte inte med att det bara hade en laddning, va? Laddning med rörelse. Eller en annan magnet. Eller hur? Det är så vi använder kompassen. Jag har min kompassnål som är en magnet. Som ställer in sig i jordmagnetfältets riktning. Bra. Okej. Men jag kan göra den här till en elektromagnet genom att driva ström igenom den. Så vi gör det. Och hur kan vi se då att det blir en magnet? Vi plockar upp något med den. Ja, det har vi gjort, va? Kan jag plocka upp de här gemen med den här? Ja, det verkar som det. Och stänger jag av den så faller de ur. Så då får jag kraftverka. Därför att de här gemen kan bli till magneter. När de befinner sig i ett magnetfält. Och då påverkas de av den magnetiska kraften. Här är en liten annan manik. En liten visare. Och en liten skala. Som inte är numrerad. För att vi kan inte gradera den riktigt. Men den här visaren. Om man tittar in här från sidan. Så ser man att den sitter fast. I en liten permanent magnet. Jag kan försöka rita en principskiss. Här ritar jag en visare. Då måste jag vrida den där också. Och en liten permanent magnet med en, nu ska vi se om jag ritar den här likadan då. En röd bit här. Vad kallar vi den? Där är nordänden på magneten och sen har vi en sydände på magneten. Och så sitter den här nålen fast då i en liten axel som den kan rotera kring. Och det vi ser då, om jag stoppar in den här, som det heter nu då, galvanometern i spolen. Galvano, just det. Galvaniska element har ni hört talas om också. Så det är, den har fått namn av honom. Men om jag kommer och vrider på strömmen här nu. Kommer det då hända någonting med instrumentet? Ja. Bra. Vad kommer att hända? Den kommer röra på sig. Ja. Den kommer vrida på sig. Varför då? Ja, precis. Hur är magnetfältet i en solenoid riktat? Ja, precis. Det kommer antingen ut ur en ände eller går in i
Den änden. Och hur bestämde vi det då? Åt vilket håll den kom ut? Precis. Om strömmen går som mina fingrar går. Eftersom jag har många ledare i en spole så använder jag fingrarna för att representera strömmen i dem. Så kommer min tumme att peka i den riktning som magnetfältet kommer ut ur den spolen. Och om jag nu då driver in strömmen med den röda sladden så kommer den alltså gå. Vad blir det här för er? Moturs, va? Moturs betyder alltså att fältet kommer att komma ut ur den här änden på spolen. Så ställer jag den på det här sättet så går alltså magnetfältet upp mot taket. Vad kommer den här galvanometerinsatsen att göra då? Om jag stoppar in en sån här i ett fält som är riktat lodrätt uppåt. Den kommer ju stänga åt vänster. Just det, precis. Om det magnetiska fältet är riktat lodrätt uppåt, då vill ju den här ställa in sig så att dess nordände pekar i fältets riktning. Och då kommer den här att behöva tippa. Så visar den tippar åt vänster. Jag hoppas att det sker här nu också. Stämde det? Ja, det där är vänster. Och om vi byter strömriktning, då bör motsatt sak hända. Då slår den åt höger. Så det här är ju principen för de allra första amperemetrarna. Man hade en spole med en sån här galvanometerinsats i. Och så beroende på hur stark strömmen var här, desto mer kommer ju då den här magneten att påverkas. Och göra större och större utslag. Så då kunde man använda det för att mäta ström. Varför ville magneten lägga sig sådär? Alltså... Jo, vi sa det från början. Permanent magneter vill ställa in sig så att deras nordände pekar i samma riktning som det magnetfält som vi stoppar in det i gör. Är det bara så? Ja. Det är därför som nordänden på en kompass pekar mot våran geografiska nordpol. Fast är det inte något konstigt med att det egentligen Ja, det är ju så helt enkelt att den geografiska nordpolen motsvarar en magnetisk sydpol. Så jordklotet är en permanent magnet med nordänden. Den magnetiska nordänden riktad söderut. Så att flödet kommer ut ur sydpolen och går in i nordpolen. Och då ska våra magneter ställa in sig med sin nordände i det fältets riktning och peka norrut. Riktningen är så här. Ja. Så om det här är något som är sydpolen. Ja, riktningen hos fältet precis är från sydpol till nordpol. Ja. Och då måste den magnetiska sydpolen, eller nordpolen, ligga i den geografiska sydpolen. Snurrigt. Ja, magnetfält kommer alltid ut i nordänden och går tillbaka in i sydänden. Så. Vi ska kika nu då på en liten annan grej. För det vi vet nu då, det är ju att den här galvanometern, den kommer att visa om det finns ström i spolen. Och nu gör vi så här. Nu kopplar jag bort den här strömkällan. Och så kopplar jag in en till spole. Och så tar jag fram en permanent magnet. Och så kollar vi vad som händer när jag stoppar in den här permanentmagneten i spolen. Då händer det någonting med... De här två sitter ihop. Spolarna sitter ihop. Du gav ju den en... Du stoppar ju växelström när du stoppar in magneten i spolen. Hur vet du det? Om jag stoppar in spolen, då rör sig den här. Och sen stabiliseras den efter en stund. Så när jag har magneten inne i här, då verkar det inte vara ström här. Men när jag stoppar in den, eller när jag drar ut den, då händer det grejer. Och det här är ju principen för en generator, säger vi. Om jag vill generera ström, då är det här ett sätt. Kanske inte det mest effektiva sättet då. Men genom att rotera spolar i magnetfält så kan vi också få motsvarande effekt då.
Där vi säger att vi inducerar ström. Förlåt? Ja, alltså en motor, en elmotor är egentligen motsatsen till en elgenerator. Mm. Ja, ja precis. En omvandlar elektrisk energi till rörelseenergi. Det är motorn då. Jag måste stoppa in elektrisk energi för att motorn ska rotera. Och generatorn gör precis tvärtom. Jag tänker bara på snurrande magneter. Ja, ja, och det behövs snurrande magneter i en elmotor. Mm. Det är bara det att energin går åt motsatta hållet. Om jag vill omvandla rörelseenergi till elektrisk energi, då behöver jag en generator. Och det är precis samma uppfinning. Bara det att vi stoppar in det ena i den ena och det andra i den andra. Och får ut motsatsen. Och det här fenomenet som vi kallar induktion nu då, vill jag att vi ska göra en liten djupdykning i. Och vi ska börja i en liten annan ände än i när vi förändrar magnetfältet i den här spolen. För det är det som behövs. Induktion. Att inducera någonting. Vi kan inducera magnetfält i en spole genom att driva ström genom den. Men vi kan också inducera spänning hos en spole genom att förändra magnetfältet i den. Mm. Mycket spännande. Och det vi behöver som sagt, det är någon sorts samverkan mellan magnetfält och rörelse. Vi ska börja med att titta på ett statiskt magnetfält. Ett homogent magnetfält som i det här fallet är riktat inåt i tavlan ser vi. Flödestätheten B. I detta magnetfält placerar vi in en liten metallstav av en viss längd. Och vi gör någonting med den. Vi gör så att vi förflyttar den. Vi låter den röra sig åt höger här med en konstant hastighet V. Just det. Vad händer med en metallstav som rör sig i ett magnetfält? Mycket bra fråga. Den är både och, va? En metallstav består både av protoner och elektroner. Oftast är de lika många. Så att protonerna i metallstaven kommer att känna av en magnetisk kraft. Och elektronerna kommer att känna av en annan. Så den kan bara gå rakt? Precis. Metallstaven behöver inte påverkas av någon nettokraft. Därför vi kommer att ha lika mycket kraft neråt som uppåt. Eller vad det nu blir för riktning. Men om vi nu tänker oss protonerna i den här metallstaven. De sitter fast ganska hårt där de sitter. Så de kommer inte att kunna börja röra sig i staven. Medan elektronerna, ledningselektroner pratar vi om när vi har metallmaterial. De kan flytta sig från elektron eller från atom till atom. Så de kommer att kunna röra sig i den här staven. Ja, det är det vi ska lista ut. Om vi föreställer oss en elektron som är precis mitt i här nu då. Här har jag en blå elektron. Den kommer att känna av en magnetisk kraft, va? Eftersom den är en laddning som befinner sig i rörelse i ett magnetfält. Och då är frågan här nu då. Åt vilket håll blir kraften riktad? Om jag nu ska börja med mina fingrar, hur ska jag orientera dem? Inåt i tavlan, eftersom kryssen är inåt. Tummen då, hur ska jag orientera den? Vi kan peka i hastighetens riktning. Om vi då kommer ihåg att det här inte är en proton, så kraften kommer inte ut ur handflatan utan den kommer ut ur knogarna. Så den magnetiska kraften här kommer att vara riktad neråt. Protonen i handflatan, elektronen i knogarna. Okej,
Det här innebär alltså att alla elektroner kommer att känna av en magnetisk kraft lodrätt neråt i staven. Och alla protoner en i motsatt riktning. Elektronerna kommer att accelereras neråt. Protonerna kommer att sitta kvar. Så vi kommer alltså få en laddnings, en omfördelning av laddning i staven. Vänta. Så det, ja, man för ingen ström genom staven. Det är bara en stav. Ja, precis. Det är bara en stav, så vi kan inte ha en sluten krets riktigt än. Vi ska göra det alldeles strax. Men redan innan vi gör den slutna kretsen så kommer elektronerna att kunna börja fördela om sig i den här ledaren, va? Så då kommer det ner. Ja. Nej, protonerna ur handflatan. Kraften kommer ur handflatan på en proton. Det där måste vi rita en figur på, tror jag. Låt stå figur. Okej, men det betyder alltså att våra elektroner kommer att accelereras neråt. Och då kommer vi få ett överskott på elektroner i den nedre änden. Så vi får liksom en minuspol på staven. Och i andra änden får vi underskott på elektroner. Och eftersom protonerna är kvar där, så får vi en plusände. Är det rimligt? Ja, det är det. Ja. Om jag har överskott på negativa laddningar i ena änden och underskott på andra. Vad bildas mellan dem då? Ett fält. Vad då för fält? Ett elektriskt fält. Vi får ett elektriskt fält inne i den här ledaren. Och det går från plus till minus, va? Har vi lärt oss. Så ett elektriskt fält lodrätt neråt. Så det blir en spänning på den här. Vi får en spänning som vi kan mäta. Vi får en spänning här emellan som jag kan mäta med en voltmeter. Den kallar vi för elektromotorisk spänning. Ni har kanske stött på den här i elläran i fysik 1. Att det var den här inre elektromotoriska spänningen som fanns i ett batteri som inte riktigt hela tog sig ut. Vi får en spänning. Men vad händer med elektronen då? När den här elektronen nu befinner sig inte bara i ett magnetiskt fält utan också i ett elektriskt fält. Ja, de är riktade åt samma håll. Är de det? När elektronen nu befinner sig i det här elektriska fältet, då kommer den först och främst att känna av en elektrisk kraft också. Inte bara den magnetiska kraften. Den elektriska kraften på en negativ partikel, ja, kommer att vara motsatt riktad det elektriska fältet. Så nu kommer alltså uppstå en elektrisk kraft som är motsatt riktad här. Och den här kommer ju växa ju större fältet blir. Och fältet blir ju större allt eftersom laddningarna fördelar om sig. Och det är därför som vi till sist kommer att få en stabilisering. Alltså den här elektriska kraften, den finns ju inte från början. Utan den uppstår ju när det här elektriska fältet uppstår. Och det elektriska fältet uppstår ju just för att laddningarna fördelar om sig. Men ju större omfördelning vi får, desto starkare blir de här elektriska krafterna. Och det är när de här två då balanserar varandra. Det är då den elektriska, eller omfördelningen av laddningar upphör. Mm. Så vi kommer till det jämviktstillståndet. Då. Att vi får en viss omfördelning. Och den där omfördelningen är vi ju lite intresserade av. För att den omfördelningen har ju med den här elektromotoriska spänningen att göra. Va? Så vi kan alltså räkna ut hur stor spänning vi får mellan ändarna på den här. Genom att titta då på hastigheten, flödestätheten och kanske lite andra saker. Och hur ska vi komma åt det då? Har vi någon ekvation som vi kan teckna utifrån det här? Förlåt? Finns det någon ekvation med i den här bilden? Om vi har balanserande krafter, då måste de vara lika stora. Och vi börjar med en enkel ekvation. Kan vi byta ut någonting här mot någonting annat? Har vi någon formel för elektrisk kraft och för magnetisk kraft? F är lika med Q gånger B gånger B. Ja, och Q i det här fallet, hur stor är den? 1,6022. Vi pratar om elektroner, va? Så att det är precis. Q byter ut mot E. E gånger V gånger B. Den elektriska kraften då, kan vi byta ut det mot något? Q gånger E. Q gånger E, precis. Och E byter jag Q mot eftersom det var elementalladdning. Så elementalladdning gånger det här elektriska fältet.
Jaha. Så det där gäller och vi ser att laddningsmängden har ingen betydelse. Vi kan mäta hur fort vi rör den här staven och vi kan förhoppningsvis mäta hur starkt fältet är. Men vi har fortfarande ingen aning om den här spänningen. Den finns inte med i ekvationen. Hur ska vi få in den? Elektrisk fältstyrka kanske? Har elektrisk fältstyrka med elektrisk spänning att göra? Det är ju spänningen som man har stått. Mm, just det. Är det E gånger U? Alltså elektriska fältstyrkan i ett homogen fält mellan två kondensatorer är ju spänningen delat med avståndet. Så nu har vi en spänning som vi kallar för E här. Och så har vi ett avstånd mellan de här två polerna som vi kanske inte kallar för D. Utan vi kanske kallar för L. Känns det okej? Okay? L som är längden hos den här ledaren. Så att jag byter alltså ut E här mot, inte U genom D utan E genom L. Så E genom L är V gånger B. Vad kan vi göra då då? Kan jag lösa ut den här elektromotoriska spänningen? Wow. Vad gjorde jag? Ja. Spänningen som induceras mellan den här stavens ändar kommer att ha en storlek som bestäms av stavens längd, L. Hur fort jag rör staven, V. Och hur starkt magnetfältet är. Hur stor är flödestätheten om jag drar den igenom? Känns det rimligt? Så att vänta. Så spänningen i stången beror på det där? Precis. Okej. Alltså det är alltid från plus till minus som längden ska vara. Ja, längden är ju från ände till ände. Mm. Är det rimligt att spänningen blir större ju fortare jag drar staven? Ja, det blir kraften. Ja, det blir det. Och om magnetfältet ökar kan jag få ut en större spänning. Kanske också rimligt. Och ju längre staven är desto större blir spänningen. Här har vi nu då härlett en lag som vi kallar för induktionslagen. Och det är en variant av induktionslagen. Det finns en mer allmän form av induktionslagen också som vi strax ska återkomma till. Och den beskriver då hur stor blir den inducerade elektromotoriska spänningen mellan två ändar på en metallstång som rör sig med en konstant hastighet genom ett magnetiskt fält. Vad är inducerad? Ja, alltså induktion. Jag kan inducera en spänning. Skapa en spänning genom att röra stången i magnetfältet. Jag kan inducera ett magnetfält i en spole genom att driva ström genom spolen. Så inducera betyder alstra på något vis. Kan man göra något med den här spänningen? Visst kan vi det. Det som är svårt är att vi kan inte koppla in lampan hur som helst. Om jag skulle koppla in lampan så här, då skulle jag inte, eller vänta nu, så där skulle det gå faktiskt. Vi struntar i det och så återkommer vi till det. Jag tänker koppla in den dock utanför det här magnetfältet, det spelar ingen större roll. Men om jag har en lampa, det vill säga någonting som har någon resistans, då kommer jag kunna generera en ström, då är alltså en ström genom den som kommer att gå från pluspolen på staven och in i minuspolen. Strömmen går runt så här. Hade det inte återhållit gått? Ja, okej, vi tar det direkt då. Det är nämligen så att om jag flyger med ett flygplan genom... Tjena. Hej. Jag har tappat nyckeln. Jag sitter lite där uppe. Ser ni någon nyckel där? Ja, jag kollar själv. Gå och kolla. Ja. Om jag flyger med ett flygplan genom jordens magnetfält, då är ju flygplanets vingar motsvarigheten till den här staven.
Jag kommer att generera en elektromotorisk spänning mellan flygplanet och vingar. Vänta, hur blir flygplanets vingar precis som plus och minus? Ja, det blir precis på samma sätt som här, va? Varför inte? Eftersom vi har ett jordmagnetfält som vi åker igenom. Alltså, åker vi då med fältet? Ja, vi måste korsa fältet. Nej, det var inte det. Det var inte det. Jag kan inte åka inåt eller utåt ur tavlan. De måste korsa fältet. Vänta. Så det där är vingarna på flygplanet. Och sen, okej. Jag kan liksom inte flyga, jag kan inte flyga norrut längs ekvatorn. Utan jag måste skära då fältlinjer som går ner i marken närmare Nordpolen eller Sydpolen. Men jag kommer att få ett elektriskt fält här. Och en elektrisk spänning. Problemet är att jag kan inte använda den spänningen till något. För så fort jag kopplar in någonting i flygplanet där. Då kommer ju den kopplingen också röra sig på samma sätt. Så jag får samma spänning alstrad åt det hållet. Så att jag måste koppla in lasten i någonting som inte rör sig på samma sätt som stången här i det här fallet. Så man får bara kabla, så kan bli jättelångt. Ja, det är ju inte praktiskt. I princip. Så, men jag kan inte tända en lampa inne i flygplanet. Men om vi nu tittar på det här och betänker det, så finns det ju ett lite annat sätt att se på vad som händer. Istället för att tänka att vi har en stång som rör sig åt höger, så kan vi tänka på den här strömslingan som strömmen går runt i. Vad händer med den slingan när stången rör sig åt höger? Vad händer med slingans area, närmare bestämt? Slingan som strömmen går runt i. Ja. Vad händer med den arean som slingan har? Nej. När stången rör sig åt höger. Den krymper. Bra. Mycket bra. Om jag väntar ett litet ögonblick. Om jag väntar ett tidsintervall delta t. Då kommer stången att vara där, va? Och då betyder det att arean som från början var så här stor. Har nu blivit bara så där stor. Arean har krympt. Det innebär också att det totala magnetiska flödet genom den här slingan har förändrats. Vi pratar om flödestäthet. Flödestätheten är så att säga hur tätt ligger de här fältlinjerna. Men om en viss flödestäthet går genom en stor area, då har vi ett totalt flöde av magnetism som är större än om samma flödestäthet går genom en liten area. Om jag har en flödestäthet som går genom en stor area, så kommer det totala magnetiska flödet genom den arean att vara större än om samma flödestäthet flödar genom en liten area. Så att vi inför då nu då ett nytt begrepp. Vi skiljer på magnetisk flödestäthet och magnetiskt flöde. Och den magnetiska flödestätheten, den betecknar vi med B, va? Och det magnetiska flödet betecknar vi med en bokstav från grekiska alfabetet, där det stora fi. Och de förhåller sig till varann ungefär som tryck och tryckkraft och area förhåller sig till varann. Det vill säga, det magnetiska flödet definierar vi som den magnetiska flödestätheten multiplicerat med den area som det flödar genom. Är det okej? Och det här ska vi försöka få in i den här bilden nu då. Genom att titta på den här arean, hur den förändras. Och vi skulle kunna göra så nu då, att vi funderar på den här hastigheten v. Hastighet har ju med tidsintervall att göra. Vad är det som händer på tidsintervallet delta t egentligen? Jo, jag sa att det var den tid det tog att flytta staven från position A till position B. Så om vi kallar den där sträckan då för delta s. Då skulle vi kunna säga att hastigheten v förhåller sig till delta s och delta t på vilket sätt?
tid. Det är förflyttningen delat med tidsintervallet. Meter per sekund. Mm. Så stor är hastigheten. Bra. Och det betyder att om vi börjar joxa nu då, i den här formen som vi har här lett. Och så säger vi att den inducerade spänningen var L gånger B gånger B. Men jag kan byta ut V här då mot delta S delat med delta T. Då får jag det där uttrycket. Vad är det för bra med det då? Ja, jag kan skriva det här också som L gånger delta S delat med delta T gånger B. Vad är L gånger delta S för något? Kvadratmeter. Den har enheten kvadratmeter, ja. Så att den motsvarar alltså någon sorts area. Vilken area då? Ja, det är den här rektangeln då. Det vill säga den area som den här slingan har minskat med under tiden delta T. Och det tänker jag kalla för delta A. Så arean delta A, det är den här arean. Hur mycket har arean som flödet flödar igenom minskat? Den måste vara L gånger delta S. Är det oklart? Mm. Det är väldigt mycket information att ta in på. Ja. Ja. Ska vi backa? Hastigheten kan jag skriva som delta S genom delta T. Och sen är det algebra. Jag kan skriva om den här kvoten. Jag multiplicerar L med delta S. Va? Alltså, jag fattar på algebra på den där. Ja. Vad är grejen som vi vill ha fram? Ja, jag vill koppla ihop induktionslagen inte bara med en stång som jag rör med en viss hastighet i ett magnetfält. Med det här som jag just definierade, det magnetiska flödet. Att den här arean och det magnetiska flödet är också användbart för att förklara varför vi får inducerad spänning. För det är ju egentligen det. Om vi ska fundera på den här, så är det ju inte en stång som jag rör i ett magnetfält. Utan här är det ju ett magnetfält som jag rör i förhållande till den här spolen. Så jag kan inte förklara det här fenomenet med den här lagen. Så jag vill hitta nu en annan lag som kan tala om för mig, vad är det för spänning som kommer ut här när jag rör magneten i förhållande till spolen. Alltså den lilla krumeluren du har där, det är den. Jag ritar ett skrivstils L, just det, på det där sättet. Ja. För att inte blanda ihop det med en etta eller bokstaven I. Vad är det längden på det då? Det är stavens längd. Som in, alltså som går in. Nej, du får inte blanda ihop den där staven med den här magneten. Nej, jag har inte blandat in magneten här. Utan här har vi gjort något helt annat än det jag visade först. Här har vi en metallstav. Den är oladdad och omagnetisk. Det är inte det som händer på bordet. Nej, precis. Det är dit vi ska komma. Det här är en metallstav. En helt vanlig metallstav. Som jag drar genom ett magnetfält. Och när jag gör det, då kommer jag kunna mäta en svag spänning mellan ändarna på den här. Och den spänningen här ledde vi då. Kommer att ha en storlek som beror av stavens längd, hur fort jag drar den genom fältet och hur starkt magnetfältet är. Så det här leder vi utifrån den ekvationen. Sen ska vi komma vidare då och byta ut längd och hastighet här mot flöde, magnetiskt flöde. Och det är svårt. Men vi gör det med ganska ändå förhållandevis enkla algebraiska trick. För vi är överens om att hastigheten som den här stången rör sig med är en förflyttning delta S på ett tidsintervall delta T. Så jag kan byta ut V där mot det där uttrycket. Om jag sen multiplicerar längd och förflyttning, då kan jag tolka det va, som en area. Och den arean, det är den förändring av area som den här slingan har stött på då, under den här förflyttningen. Och det innebär ju i sin tur att eftersom arean har minskat så har flödet genom slingan också minskat. Och det är det jag vill komma fram till här. Och då får man fram till hur mycket flöd som minskar.
Hur mycket flöde, precis, hur kommer flödesförändringshastigheten att påverka den inducerade spänningen? För nu ser vi, nu har jag alltså delta A gånger B. Och eftersom jag definierade flödet som den här produkten, så kan jag också skriva det här då som delta phi delat med delta T. Oj, vad händer nu? Ja, nu är vi framme. Ja, jag fattar. Inte det där bara A prim under B. Du menar att det är en tidsderivat då? Ja. A prick. Mm. Det är det väl? Jo, ja, så är det. Jag ska skriva upp det här nu. För den här varianten av induktionslag, delta phi genom delta t. Jag skulle vilja göra ett streck också ovanför den där. Vet ni vad det strecket betecknar? Medel. Ja, det är ett medelvärde, ja. Medelhastigheten. Alltså den där inducerade spänningen. Precis, det här är den inducerade spänningen. Men den inducerade spänningen utifrån att vi tänker oss då att flödet genom slingan har förändrats. Och inte att vi tänker oss det som en förflyttning av stav. Varför förändras flödet? Varför förändras flödet? Jo, därför att när vi pratar om magnetiskt flöde. Ni ställer jättebra frågor. Jag är jätteglad att ni... Du verkar lite stressad. Så här. Vad ska du förklara nu? Jag ska förklara vad jag menar med flöde. Om jag har en flödestäthet in i en area av en viss storlek, då får jag totalt en total mängd av flöde som är produkten av de här två. Om jag behåller samma flödestäthet men gör arean hälften så stor, och då kommer jag att ha hälften så mycket flöde här som där. Hälften så mycket flow. Ja, precis. Och det är där den här täta kommer in då. Så täta 1 om vi kallar den för det. Och täta 2 om vi kallar den för det. Heter den täta? Nej, fi. Fi heter den. Va? Heter fi? Jag har sagt fi. Det här är stora fi. Hur skriver man det? Alltså magnetisk flöde är HI. Ja. Fi, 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 fi. Det totala flödet genom den här lilla arean är hälften så stort som det totala flödet genom den stora arean. Därför att vi har samma flödestäthet men en hälften så stor area. Jag tycker att det räcker för idag. Ska vi inte avsluta dagen med en Men jag kan också behålla, nu skriver fel, A1 och A2. Om jag har samma area, men en lägre flödestäthet. Och då minskar ju också den totala flödet. Så flödet genom den här arean där jag har lägre täthet än där kommer vara mindre än det totala flödet genom där. Nu går jag tillbaka till någonting som är gammalt, men alltså bara flödestäthet. Är det bara typ så att täthet som mellan? Ja, precis. Du kan betrakta flödestätheten som hur många sådana här liksom flödeslinjer vi har per... Men tänker, är det liksom alltså de magnetiska fältlinjerna? Ja, precis. Hur många fältlinjer har jag per kvadratmeter egentligen? Så det är, vi kan tänka, om jag löser ut... Det är starkare fält om det är fler linjer. Ja, precis. Det är därför vi säger flödestäthet. Hur tätt är det mellan flödeslinjerna? Och det jag egentligen vill komma fram till då, det är att när jag håller på med den här slingan så ändrar jag ju inte ens arean på den, va? Den här arean är ju konstant. Och jag flyttar ingen rak ledare i förhållande till något magnetfält. Utan jag tar ett magnetfält här och flyttar i förhållande till alla de här ledarna. Men det jag gör då, det är egentligen att jag ökar ju det magnetiska flödet genom den här spolen. Genom att jag flyttar magneten närmare och närmare. Det blir precis. Det här flödet från den här magneten. Då måste du rikta den rätt, va?
Ja. Annars åker de utan roller för då blir det svagare. Ja. Jag har ju olika starkt magnetfält runt den här ledaren. Så det är väldigt svagt magnetfält som den här känner av när jag har magneten långt ifrån. Men ju närmare den kommer, desto starkare blir flödet genom spolen. Och det är när flödestätheten här inne ökar som även flödet ökar, då, trots att arean är konstant. Här ändrar vi flödet genom att ändra arean i ett konstant, en konstant flödestäthet. Här ändrar jag flödet genom den genom att flytta flödestätheten närmare och närmare. Du förklarar ju inte varför den byttar fram och tillbaka. Nej, och det är ju för att den där är ju en gunga också. Oj då. Mm. Så och då, den får en... Den får en skjuts. Men sen gungar den runt sitt nya jämviktsläge, sitt gamla jämviktsläge. Så jag ökar det magnetiska flödet genom spolen. Men det är bara då som jag får en elektromotorisk spänning här som kan driva ström genom den. Så att när flödet är stort, när jag har maximal flödestäthet här inne, så har jag ingen ström. Utan det är när jag ändrar det magnetiska flödet genom att flytta magneten. Jag fattar inte. Det där, där alltså flödeslinjen. Mm. Det åker fler och fler sådana genom. Precis. Den där genom spolen, ja precis. Och då får du en då ökar, precis. Då får du en spänning. Ja. Över. Ja, över ändarna på spolen. Så här ur får jag en spänning. Så då, så. Och den spänningen kan då driva ström genom den här. Ja. Mm. Ja. Okej. Jag har inte varför. Men... Nej, och det är ju... Alltså... Det har att göra med att vi får magnetiska krafter när ledare rör sig i förhållande till magneter. Och nu kan man ju se, nu rör jag magneten i förhållande till ledarna. Men det är ju en relativ rörelse. Så att jag kan ju lika gärna tänka mig att det är ledare jag rör i det här magnetfältet. Och när en ledare rör sig i ett magnetfält, eller när ett magnetfält rör sig i förhållande till en ledare, då får vi magnetiska krafter. Och det är de krafterna då som kan driva runt laddningarna. Mm. Så här har vi två versioner av induktionslagen. Dels på en rak ledare genom ett konstant magnetfält och dels på grund av att magnetiskt flöde förändras med tid. Ibland skriver vi den även på det här sättet. Därför att den momentana inducerade spänningen är en tidsderivata av flödesförändringen. Medan medelspänningen är en förändring under ett tidsintervall. Och här, så här ser den ut då när vi har en slinga. Bara ett varv. I det här fallet har jag en förstärkning också då, eftersom jag har 600 varv i den här spolen. Så att induktion i en spole, då inför vi bara en extra liten faktor som jag antar ett varv. Jag får den här spänningen per varv så att säga. För att är det så, alltså är det liksom 600 arier? Som, ja, så kan du tänka dig. Som alla känner av den här flödesförändringen. Som kraftfältsträcken och genom. Ja. Och varje... Varje som bidrar då med den elektromotoriska spänningen i serie. Ja. Mm. Bra! Så kan vi få en grinpaus? Jag vill grina lite. Ni får en grinpaus nu. Vad får man det även om man inte bara har det? Jag har inte grinat på väldigt länge.